Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter och Elektra Lindblad. Då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport här och vårt hockeymagasin. Är här. Vi har fått en, en mycket spännande gäst Andreas Johansson. Välkommen! Tjena! Ja, tack, kul att vara här. Och, jag har sagt det många gånger idag. Välkommen till Hockeys huvudstad. Hur känns det att komma hem till Karlstad? Det känns alltid bra. Det var länge sedan jag var här faktiskt. Pandemin gjorde sitt och sen har man jobbat nonstop. Så att, men det är alltid härligt att vara här. Det är fortfarande lite hemma, absolut. Mm. Hur ser det ut dagarna för dig nu för tiden? Jag jobbar som agent idag i mitt eget företag. Så mycket hockey, mycket mentorskap, mycket coaching med spelare, mycket rekrytering, bygger bolaget samtidigt. så att Jag jobbar väl egentligen hela tiden, försöker också vara ledig ibland, men det är svårt. Man är aldrig ledig egentligen. Vad va säger du, du har ju varit med på alla nivåer här och du har varit i alla, du har varit i alla stora ligor och allting. Hur, vad säger du om hockeyn totalt idag, där vi sitter 21 här? Totalt, över ja. världen? Ja, all hockey. Den är väldigt splittrad skulle jag säga. Fast den borde inte vara där. NHL är fantastisk. Alltså den, är, den har fortfarande kvar kampmomenterna, stjärnorna, skillsen, tuffheten, intensiteten. Sverige mm, har blivit lite... Tyska ligan, mycket importer. Sju av tio i är utlänningar. Inget fel med det. Men den ligan har förändrat sig för vi tappar alltid bästa. Allt det bästa. Sen har du Ryssland som har blivit alternativ, som är ett alternativ. Eh, idag är det väldigt bra att vara Ryssland mot när jag var där. så att Dit åker det även halvbra spelare från andra ligor idag och tjänar lite pengar. Så att jag tycker att hockeyn är lite, nu tog jag de tre största ligorna som jag ser eh, väldigt splittrat. Mm. Som agent här nu då, hur, lägger du upp, eh, hur lägger du upp dagarna och sättet du jagar klienter? Ja, nej men, alltså... Vad är viktigt? Ja, viktigt är ju att, viktigt är att skapa relationer. Sen måste man ha tydlig vad man vill. Vi har ju en affärsplan med vilka typer av spelare vill vi ha. I början så var det mycket att se och lära, branschen, även om jag har varit på andra sidan det här i väldigt många år. Så hur funkar branschen? Okej, okay. vad mm, är det så? Man, man lär sig på vägen lite, lite speedbumps. Men idag är vi väldigt klara på vad vi vill ha in. För att vi känner att vi kan ge väldigt mycket, vi har satsat sjukt mycket i det här, både pengar och kraft. Så vi har liksom ett paket för våra spelare. Men då ska man också vara en spelare som vill bli bäst, annars ska man inte vara med oss. Jag vet att du sa någon gång till mig, jag pratade med dig ett, ett år sedan, att du var på väg ner till någon, jag ska inte säga vart du var i Sverige, men du skulle träffa någon yngre kille. Ja. Du åker hem till dem ibland och pratar med dem. Bara, det här krävs. Ja men absolut, och, och föräldrarna också för att om man ska rekrytera en 16-åring, är, de är ju 16 när vi får börja rekrytera dem, vilket är väldigt tidigt. Spelaren i sig är ju viktig, men, men också föräldrarna, för det, är, det blir ju en familj du ska ta hand om. Vad ska ni tänka på? Var bara förälder, för, liksom förlita hockeyn till mig. Och, precis innan, du kom, eller innan jag kom hit nu, då ringde den killen till mig. Och vi liksom, då var på, på, skulle han plocka ut en hockeyklubba nere på där han bor. Och fråga mig vilket flex han skulle ha så här. Och häromdagen då står jag framför tvn på kontoret i Stockholm och visar honom hur han ska skydda pucken bättre. Då har jag en jättestor tv, 100 tummar på kontoret. Och så har jag honom på en skärm där och så står jag med klubban och visar honom där och vi visar video och sådär. Så, där. så att man är ju en mentor, coach, kompis, lyssna. Och sen har jag gjort alla misstag och gjort alla framgångar. Vart i alla situationer. Så att när, när det blir lite tufft, vet du vad, jag är ingen hejaklacksledare, utan det här får du ta du nu. Agenten kommer inte in och ringer till klubben och säger att nu måste ni spela honom mer. Det kan bli så också, men man kan inte börja den änden. Så jag tror att våra killar får en jäkla fördel i det. Mm. Relationer med sportchefer och coacher och agenter? Och... Ja, eh, ja, sportchefer känner man ju nästan alla eh, och de man inte känner har man fått Lära känna lite grann. Mm. Det är ju alltid så här, har du en bra spelare då spelar det ingen roll vilken relation du har eller har haft eller om du inte känner en, alla vill ha en bra spelare. Men det är klart att relationen är alltid viktig. Eh, coacherna känner man ju ännu fler för det är mycket kompisar till mig som har blivit coacher. Mm. Så att man, det var ju min fördel att jag kände liksom, känner ju någon i varje klubb. Eh, från början. Svensk hockey här då och utbildning av spelare det man har ju sett hur de senaste åren kommer fram mycket bra backar då och spelskickliga, och, men kanske inte så mycket så jag ja. tänker Erik Karlsson kanske fick fram, gjorde att det var många som ville spela back och spela den stilen. Ja, det var ju en uppsköt av eh, Erik Karlsson, Klingberg, du hade Rumblad och Adam Larsson och grejerna som kom samtidigt upp i och Alla skulle spela på det sättet, lite friare sättet så det blev ju som en en, en bra pandemi. Mm. Uh, nu börjar det här riktas om lite grann faktiskt. Nu, om man går ner på de här yngre yngre nu så kommer det fler forwards än uh, backar just nu. Uh, men det som sticker ut och som är viktigt det är att uh, uh, det här att tävla har försvunnit lite i svensk hockey. Och det är inte bara jag säger utan när, när juniorlandslagarna kommer hem från turneringarna och rapporterar till förbundet, då är det en sak de säger att vi tävlar inte lika hårt som Finland, Kanada, USA och i vissa mån andra länder också. Det är oroväckande. Men jag förstår varför det är så, för det har blivit fullt att tävla i Sverige. Mm, vi har ett ju ett junior-VM här i eh, jul som vanligt här och eh, Sverige nämns ju inte som favoriter nu, eller inte i närheten nästan. Nej, eh, och det är ju så kul till kul också. Men jag tycker att vi har glömt bort det eh, jag säger lite grann att mm, tävla. Eh, hur tränar man? Dagliga verksamheten. Eh, den har blivit lite sämre. Jag tror vi slog oss lite... Det var det svenska undret ett tag och förbundet med Tommy Bostedt gjorde en fantastisk resa från början under många år. De gjorde en makeover där nästan. En makeover, va. Och som fick en Så, så Kanada började kolla på oss, Tjeckien kopierade oss. Men... Och då hade vi några lok som var ute som Sundin, Forsberg och... Yes. Eh, sen har det, eh, jag tycker man blir lite som man säger i USA, fat and happy, lite nöjd. Eh, det kan man aldrig bli. Mm. Uh, olika länder och, och olika kulturer, du, du har ju spelat i Ryssland men mm. så sent som förra året var du med av eh, Avangard Omsk här, Ja, två år sedan och, precis. Ja, två år sedan, ja. jag, och, och fick känna på hur det kändes i det hur, hur är det i Ryssland, den biten? Ja men det, det har ju också blivit helt annorlunda. Jag har ju spelat i Ryssland för många år sedan. Då var det ju <laughs> väldigt ryskt. Eh, nu är det ju, alltså NHL, eller KL-lagarna idag, de bästa, och Avangaromsk är ju kanske den största klubben. Det sköts ju som ett NHL-lag. Det är, du vet, det är tränare och massörer och det är utrustning och mat och det är kockar och det är eget plan och det är liksom, det är top-notch. Så att idag spelar KL en helt annat mot när jag gjorde det 2007 eller vad det var. Det är attraktivt, inte bara att du tjänar pengar. För lönerna där, det måste vi säga, de är inte samma för, som för tio år sedan. De är lägre än för tio år sedan. Det är egentligen enda ligan i världen där. Va? För man har gjort ett lönetak nu på 900 miljoner rubel. Och det ska fördelas. Va? Så att lönerna är fortfarande höga, men inte som det var efter mig. <laughs> efter mig faktiskt, då var det höga löner. Jag såg ju för några år sedan, när jag har sett spelare som säger att det är svårt att när de kommer tillbaka hem, för att man, när man har varit i Ryssland mm. så har man rest mycket och sådär och kanske inte hunnit med att träna. Jag tänker ju, jag, jag tittar ju mycket på Färjestad BK, vi har ju fått hem några stycken som har varit i Ryssland. Mm. Man undrar vart, om man kommer hem som en annan spelare eller Jag Ach, tänker de... på träning och sådär. Ja. Eller gäller det att det lyckas när han är borta, så när han kommer hem med en god känsla eller? Jag, vet, jag, jag tror att man, åk, man har sitt hemma, där man är bekväm och allt det här. Och, så här skiljer sig hockeyn Ryssland-Sverige ganska mycket. Uh, Sverige är ju mycket gå, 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 tempo, åka ska sätta press över hela banan. Ryssland är fortfarande lite mer vuxet som det var på 90-talet när jag kom in i elitserien med Färjestad. Ja, då visste man att Djurgården spelade 1-3-1, då var det lite, lite sakta där och de spelade si och så. Va? Sverige, är ju alla, alla 14 lagarna press, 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 press. press, press, press. Och Ryssland och, Men tuffare att komma in på mål, är Ryssland större, lite fulare backar, lite mer tillåtet, lite hårdare tag. Eh, sen kommer man hem, då. det kan ju vara, vi tar Lillis ja, till exempel då, som är en lirare, kanske inte fick utrymme att vara en lirare lika mycket och Då man, Hamnar man i det då under en hel säsong, det är klart att det tar tid att komma tillbaka till där man var innan. Det har jag själv varit med om, liksom, något år i NHL när man knappt rörde pucken på 35 matcher. Så att då tappar man då, lite. Då behöver du ha någonting tillbaka. För jag mm. tänker, nu han åker över också, vi har ju sett exempel på det här genom åren att den kanske inte åker på den absolut bästa säsongen de har gjort. Och så åker de på nästa säsong istället. Och då, det gäller att ha huvudet på rätt ställe när du åker. Ja, det, man kan inte bara åka på åkande skull. Sen i Ryssland är det väl speciellt också. Där får du ju sparken om det inte går bra. Eh, och du sitter inte på treårskontrakt och kan liksom ta i år ett eller år två och komma igång, utan det är ju, du måste leverera direkt. Men, men så är det ju där. Och det är ju, jag menar, om jag skickar en spelare till Ryssland nu då gör man ju research såklart. Vart, vilket lag är Hur, hur är det tränaren? Okej, okay, vilka konkurrerar de med? Är det högerför, hur många högerskyttar har de? Jag tror inte många som gör den analysen utan man ser bara att det kommer in en miljon dollar och så får jag fem procent på det. Om jag ska vara helt ärlig. <laughs> det blir kortsiktigt. – Ledarkulturen i Ryssland då? Om du jämför med Sverige. Nu så... finns det i olika kulturer här också. Men... – Ja, nej men alltså. Jag jobbade med Bob Hartley som var coach i i Air coach avangard. Han var ju i Avalanche med Forsberg. Ja, ja han har ju vunnit Stanley Cup och i Calgary och allt det. Och superproffsig. Alltså han, han är så proffsig så att, ja, det är därför han vinner också. De vann ju mästerskapet i fjol och det var det laget som jag hade, fick vara med och bygga. Jag var ju ansvarig för importerna och rekryteringen av importerna. Men Nej, men de flesta lagarna väldigt proffsigt. Stora stabber. Men man, hårdare liksom? Det är hårdare att du åker om ja, du inte... – Jag gillar inte det här med att säga att det är hårdare. Det är proffsigare. Alltså, mm. Har du med hockeyspelare som är proffs att då kan du ställa höga krav. Du kan inte ställa samma krav på, ursäkta mig, någon som jobbar i, i matbutiken och tjänar 22 000 i månaden, som någon som tjänar miljoner. Det, så är livet. Och kan du inte hantera det då ska du inte vara där. Så att jag ogillar det säger de är så hårda. Nej men de ställer högre krav. Backcheckar du inte, är du minus fem på fem matcher, ja men då kanske du inte spelar. Konstigt med det? Nej. Men så var det ju här också För att man var förbannade på ett annat sätt. Där, där röker det röker rör på Borko och allihopa de här och Det, det, det är kanske inte gör idag riktigt på samma sätt? Nej, men det, samhället har ju förändrats totalt sett, inte bara ishockeyn, det är en annan och, och, och det är ju en annat ledarskap idag, vilket för det mesta är till det bättre. Alltså det, nu har ju hockeyn fått sin en jävla törn på slutet. Oförskämt tycker jag, för att det, är ju, det är ju mer samhällsproblemen samhällsproblem än hockeyn. Men man får ju ta ansvar för sin egen sport såklart. Men, men just det här med att, är det hårdare i NHL? Ja, alltså. Det jag var med om. Det får man ju. Man, ja, ja, herregud. Kravbild, du är på toppen av det du håller på med. Där är det hårt. Mm. Det behöver inte vara dumt för det. Det ska aldrig vara dumt, men det ska vara hårt och en hög kravbild tycker jag. Och de som inte har det, de lagerna, det är de som inte oavsett liga presterar till den kapaciteten de borde, om man säger så. Hur mycket får du då SHL? Ja, otroligt mycket. Jag var på match igår, Färjestad-Skellefteå. Jag går självklart på Hovet och ser alla lagerna när de kommer där, för det är ju nära. Jo, men jag ser ju, ser alla matcher på tv. Jag ser även J20, för jag har klienter där. J18, finska ligan, eh, sveitsiska ligan, KL. Ja, det är mycket hockey. Vad säger du om matchen du såg igår då i Ja, nej men jag tycker att um, där har du ju lite det jag pratar om. Uh, Skellefteå har talang, de har två bra målvakter, de har unga spelare som är bra, bara bra utlänningar, men man jobbar. Man jobbar, man ser mönstret hur de spelar. Färjestad är ett fantastiskt lag på papperet, men inte riktigt... Jag tycker inte man kan säga att de inte kuggar i. Jag tycker att det är mer det här, struktur. Hur gör man när man inte har pucken? Hur försvarar man sig när man har en ledning? Ja, men det saknas en bit, för att de borde vara ett topp fyra-lag, no doubt. De dagarna man inte kan spela ut motståndarna, får man kämpa ner dem? Ja, det är det som är konsten. Och ibland är du pigg. Ibland är du... När du är pigg, då funkar ju allt om du har talang. Alltså, då spelar du på eufori och det här, men det är inte alltid att du har benen med eller hur. Alltså, du Och sen möter du en motståndare. Eh, jag tror fortfarande att Färjestad kan, kan, kan hitta det, kanske. Men eh, ja, de har lite att jobba på. För det har gjort många hemvändare. Vad, mm. vad tänker du runt hemvändare och sånt där? För det, ju Linus Videlli i Djurgården. Han har anmält sin egen klubb. Jag vet inte. Är det ett omen eller? Nej, äh, jag vet inte heller vad som har hänt där riktigt. Vi får se, men, nej, men alltså, Hemvändare. Bra hockeyspelare är bra hockeyspelare. Det spelar ingen roll om man är hemvändare inte. Jag, jag tycker att Peter Jakobsson har levererat ett bra hockeylag till coacherna. Det kan ju ingen säga något annat om. Sen ska ju det sätta sig ihop och roller och köpa rollerna och allt det Det, det verkar som det här problemet är problemet där. Jag tänker på tränare, vad, vad, vad har tränaren för något betydelse i det här med utveckling av spelare om vi säger? Även när man är en senior alltså? Ja det är ju jätteviktigt. Alltså, och det är ju den svåra biten, för det är, du har ju 23 25, men, men det är stora stabber idag, man delar upp det. Alltså, tränaren, backcoach, huvudtränaren. Så jag har lite äldre lag, då, om man säger att färgstad är äldre, om vi tar Färjestad. Eh, mer rutinerat lag med mycket då stjärnor. Eh, då kan det bli lite, jag menar, det där var ju Svennis jäkligt bra på att hantera stjärnorna. Mm. Men de kräver ju också mer. Eh, kräver lite annan typ av miljö och sådär. Det, det den är inte lätt. Att Ställa krav på dem är, jag tror inte jag är lätt. Det har jag varit med om själv när jag var tränare. Det är inte lätt. Nej, du har ju varit i lite olika SHL-lag alltså, <laughs> och sett mm. olika modeller, utav spelare naturligtvis och olika kulturer. Ja, nej men... Det, det är det som är... Jag, jag alltså... Nu, när du får en kille och så får du alternativ, där eller där eller mm. där, ska jag sätta den spelaren. Mm. Hur, hur tänker du? Jag skulle säga att jag är väldigt noggrann. Först kollar jag på tränaren. Mm. Den tränaren och så den här klienten, det kommer aldrig funka. Han kanske är då för hård. Det mm. kanske inte den här klarar. Han kanske behöver med annat mentorskap, eller annat. då får man liksom göra det. Vilken typ av hockey spelar man? Mm. Jo, men de spelar den här press och stressen. Mm, han kanske inte är så aggressiv i sin skridskoåkning, för han har inte de benen med sig riktigt. Nej, men då, får, då kan inte jag sätta honom i det laget. Måste hela tiden sätta honom där han kan nå framgång. Mm. Vi har ju några lag som ligger före de andra, lite grann Rögle här till exempel, mm. som får in Seider förra året så vet jag, och mm. får ju in fler sådana. Mm. Frölunda får ju också till sig mm. sådana som nästan är färdiga. Mm. Mm. Men, men, men de får ju det, abbod kommer in, de får mandat, de höjer kravbilden från här som det var Rögle innan, mm. allsvensk nivå, till vi ska vara bäst. Om inte vi vinner först. Då faller det bort några våra direkt så. Då faller det bort. Det var det Skellefteå gjorde för 20 år sedan när man började med, med, med Marklund Mark och de började med sin juniorverksamhet. Vi ska öka träningsdosen från hit till hit. Vissa kommer inte klara, men då tackar vi och så får vi börja om. Och Frölunda tog in Roger Rönnberg. Man gav honom mandat med Lehtaler, mandat med Lundqvist, mandat med Grauels ordföranden. Så att blir det lite gnäll leden där, då går det inte längre inte Joel, det går inte längre med inte utan... Då får du byta klubb. Så här är det i Frölunda. Jag tycker det är så kul för att det var någon som sa till mig i somras att Nej, men nu är den här Frölunda-eran alltså, De då gick dåligt för dem i fjol och allting. Vet, de orkar inte lyssna på Roger Rönnberg längre. Var, varför inte då, sa jag. Jag skulle kunna lyssna på hur mycket som helst om jag spelar. spelare. Mm. men de orkar inte längre. Nej, men då kanske de ska byta då. Alltså, du måste stå för någonting. Och det gör de här tre lagarna. Och det är därför de är framgångsrika år efter år efter år. Mm. Är det skillnad på det här när det gäller Schweiz och utomlands? Och det, det, det är så det är. Där. Ja, vad vad då tänker du? Ja, men jag tänker med kravbilden och den här. Alltså faken. utomlands? Ja, och Nej, och men då blir, det mer, då blir det mer krav på dig som för då är du proffs i ett annat land. Så om vi, om, vi, om vi tar då, du kommer till KL, där är det fem utlänningar, fyra utlänningar, Schweiz fyra, fem utlänningar per lag. Då läggs ju all press över på den. Sverige är ju öppet. Du kan ju ha tio, elva utlänningar, så här blir ju alla lite mer på samma samma basis, men kravbilden på, på dig som spelare och som lag när du kommer utanför gränsen, den blir högre. Så är det bara. För då har de tagit dit dig från annat land och då blir liksom, eh, det liksom... Men, högre men när du jobbar med spelarna då, du, du märker att någon är lite blöt så där vad, vad gör du? Ja, det kan vara en bra spelare alltså? Ja, men alltså det, jag hade en situation här för några veckor, eller vi hade det med en spelare, som hamnar utanför laget, som egentligen inte ska vara utanför laget. Det eh, eh, ska egentligen vara... En av dina killar? Ja, en av våra klienter. Topnotch. Jag har känt honom länge. Och, och, och det är klart att han var... Nej, men... Uh, uh, fan, jag får inte lira nu, jag ska sitta på läktaren. Ja, då får jag ju prata med honom först, ta in hans. Sen pratar jag med hans GM, som jag känner. Mm. Ta in den. Jag förstod att sanningen var mitt emellan. Mm. Jag hade kunnat vara enbart en hejaklaxledare där och sagt till klienten att vet du vad, nu, nu får de fan, nu byter vi klubb eller nu rör vi till Nej men, nu var det, i det här fallet var det kanske att du måste spotta lite mer i, i nävarna och, och, och han var beredd att göra det. Så att, det, det beror ju på situationen, men eh, jag tror att om du ska lyckas i det här så kan du inte bara du kan inte bara stå och heja på hela tiden och så gör din klient alla fel i världen. Det blir inte trovärdigt. Nej, 52 omgångar har vi här mm. i ligan. NHL har ju 84. Mm. Och, det, det, det händer ju ofta att man inte orkar motivera sig, känns som. Så hur ser du på det? Nej, men det, det tycker jag är väl mänskligt. Det tycker jag är mänskligt. Det är svårt att... att motivera sig, det ska man kunna göra. Det får du, det, det, du kan inte vara Jag tänkte mot det. på kampen på isen. – Ja, men det, det... Ibland har man det bara inte. Det har alla varit. Mm. Men man kan ändå täcka ett skott. Man kan ändå få ut pucken om det är tight. Man kan ändå... Mm. Och det är väl det som skiljer de allra bästa lagen och spelare mot ja, de som inte är lika bra, helt enkelt. Mm. Och det här med de här spelarna som är extra, extra. Vad jag såg, bara en rolig bild. Vad var stort intresse det är i Kanada. Ja. En, en liten flicka som var åtta, nio år som fick gå i skolan i, gå till skolan i en Connor McDavid-tröja. Liksom, ja, jag såg det. Blev, wow, så jag bara. Men, ja. ja. ja men, Den, jag ja. tycker där, det tycker jag, det, det ska jag väl säga. Nu lät jag lite negativ. Alltså, SHL är en skitbra liga. Färjestad, fantastiska spelare och alla de andra lagarna. Men vi är skitdåliga på att bygga profiler. Vi måste bygga de här killarna ännu mer. Jag tycker att det är ett stort problem. Jag tycker till exempel att coacherna tjänar för lite pengar. Jag tycker spelarna, många, tjänar för mycket. Vissa tjänar alldeles för lite. Men bygg profilerna. Bygg dem i stan. Bygg dem med sponsorer. Bygg. De är ju förebilder. Lär dem hur man är en förebild. Kommer du till NHL, ja, men då är det liksom barnsjukhuset, måndag. Dela ut presenter. Du får ju lära dig att ta ansvar. Eh, jag tycker man kan göra mycket i det för då skapar du jäkla intresse runt, runt hockeyn och personerna, inte bara på hockeyn. Och då drar det till sig människor. Då skapar man... Det har man ju varit bra här i Karlstad, i och för sig, att fylla hallen och allt det här de sista åren. Eh, men jag tycker man kan bygga de här killarna, deras varumärken och klubbens varumärken ännu mer. Det försöker jag göra, med eller vi då, med våra klienter hitta på lite roliga grejer på sidan också. Den här nya generationen, de vill ju, vet Instagram och sånt där som, som ja, jag, har fått själv, jag var yngre, det var ju såna som en, jag visste inte vilka det var, men de, de visste kanske vem Jörgen Jönsson var, ja. Thomas Lundqvist och, och det är bästa spelarna i Det var ju så få spelare då va. Man, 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 man kunde identifiera exakt Djurgården, Leksand, Färjestad. Det snurrar inte så mycket. Då. Nej, och landslaget, det var ju fyra därifrån, fyra därifrån, fyra därifrån, fyra därifrån och så kom det någon från någon annanstans så spelar man. Mm. Ska jag fråga om lite vinnare här. Vilka vinner han har i år? Den är skitsvår. Jag tror att, eh, jag tror faktiskt att, eh, att... Jag har en känsla att Colorado kommer få ihop det. Eh, kan de få ihop målvaktsspelet där och hålla sig friska, då blir de farliga i år tror jag. Mm. Och sen så har vi våra egna killar. Jag tänker på Joel Eriksson Ek, Brodin, mm. Asplund. Mm. Det är två som är på väg att slåss. Sättelund och Oskar Sten också som krigar har fört Och även mm. Markus Johansson där borta. Det finns lite värmlänningar. Absolut. Och, och Joel och det är Asplund har ju fått ett lyft. Och de här andra ungtupparna du pratar om, de, de, kommer, ju, de kommer ju... Det är inte. Nej, men de kommer, ju, de kommer ju... Oskar Sten tror jag kommer spela snart mm. kontinuerligt för han är duktig. Och det... Jag gillar det att de hänger i inte åker hem, utan då kommer de få chansen till slut. Mm. Mm, det är kul. Om mm, vi tittar på ryssarna och det här och deras eh, liga. Du har ju det storstäderna, men då har ju Sankt Petersburg som du har spelat i. Det är väl den eh, största klubben? Ja. Putins lag då, va? Ja, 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 det är ju Gazprom kontrollerar ju vissa lag och bland annat så kontrollerar de Sankt Petersburg, men de kontrollerar också Avangardomsk. Mm. Sen är det ju Olika avdelningar i Gazprom, så att Alexander Krylov som var min chef, han är en stor chef i Gazprom och har Avagadomsk. Och sen har du, har du Roman Rotenberg som, är, som kontrollerar landslaget och Sankt Petersburg. Och sen har du några till sådana där lirare. Va? De kände väl Putin allihop, ja. Men Avagadomsk, SKA Sankt Petersburg, CSKA Moskva, Akbar's Kazan, det är väl de fyra största klubbarna. Idag spelar faktiskt Avangardomsk mot Kazan i Dubai, Coca-Cola Arena, för 17 000 pers. Så att de, de, de kör hårt. Mm. Schweiz, då, Vad säger du där? Vi har ju lite svenska. Vi har ju mm. som är härifrån här från början även om man kanske mm. fick sin utväxling i, i Frölunda. Tömmernes gör det bra i Genève eh, och har gjort det i flera år. Jag vet att han är uppskattad där. Jag har själv Dennis Rasmussen i Davos nu. Gör också väldigt bra, de leder serien. Han är där med Nygga och Bromé. Ja, vi har Magnus Nygren från Herrhagen ja. ja, där. Ja, och Nygga är inne på sitt fjärde år där nu och är väldigt uppskattad också. har några år kvar också. Har några år kvar med sin spelstil och allting, så att han är fortfarande bra. Bromé gör ju succé där nere. Och Rasmussen är väl mer av ledaren i det där och tvåvägspelaren. och... Så de leder ju serien och de gör det bra. Sen har ju... Du har ju Brodin i Friburg och ja, det, det, det är väl 20 Mycket spelare. Mycket trä, tränare också i Schweiz. Ja, men det, det tycker jag är intressant, för det, vi har en bra rykte här på, på tränarna. Och jag menar, Gjellstedt, de har varit där nere, nu är Bert Robertsson där och med, vad heter han, som man hade med sig där uppe i Skellefteå. Eller som kom efter, vad heter han? Han var i Skellefteå i fjol. Jag glömmer bort nu. Ja, de är i alla fall i Rappersvill ja. tillsammans. Mm. Du har Jörgen, Christer Olsson. Uh, ja, det, det är kul. – Hur viktiga är tränarna? – Extremt viktiga. Ja, – Jag var inne på det tidigare också. Ja, – jag, liksom... jag tycker att de ska få mer resurser, de ska få högre lön. Och, då, och varför ska man få högre lön? Jo, men för att du måste... Det, det är ett sjukt utsatt jobb. Ja, men kolla på pennan nu. Mm. Han ska ta ett svars varenda dag. Varenda dag. Och han är faktiskt den sämsta betalda tränare i hela Sverige skulle jag gissa på. Mm. I st största hockeymarknaden kanske. Mm. Har eh. Färjestad satsat för lite pengar på sina tränare? Ja. Men jag tycker de är värd mer. Eh. Och jag får inte representera tränare, men, men jag vet vilket slit det är och hur man lever med och, och, och hur man vaknar och man... Det är lätt att säga, men Nej, men jag mår bra idag. Jag försöker hålla mig på en bra nivå sådär, men du vet att... Ja, du har ju varit i, en utav i absolut mest gastkramande situationer som en kan vara i då när du är med och åker ur med, med mod och, ja. och foppar runt hörnet och Mackanäslund, alla det här, Hasse Jonsson, ja, ja det, är ju, det är ju hur mycket de ja, det, det var allihopa. De, den sista tiden där, det måste ha varit uh, tung, tuff. Den var jättetung. Um, uh, den kommer väl aldrig att gå över förrän de går alltså, upp Och så förlorade ni på skit egentligen på slutet. Egentligen. Ja. Jo, det blir ju så. Det är ju det sista som blir synligt, men det är klart att sånt där byggs ju över tid. Eh, om, man, om man går till den matchserien så har jag väl aldrig spelat en matchserie någon gång när jag varit så överlägsen och ändå förlorat. Eh, det var som att det var meningen på något sätt att när det var Modos, jag menar de rörde ju inte pucken Leksand liksom, i första fyra matcherna. Men mm. det är psykologi och saker händer. Men, men den, den var ju väldigt tuff, eh, det måste jag säga. Och sen var jag ju kvar ändå. Styrelsen och, och spelarna och de som var kvar ville ha mig kvar. Så jag var kvar där vi byggde ett helt nytt lag med bara juniorer och så där. Men då var det tungrott, det måste jag erkänna. Ja. Men, men alltså, hur, hur hanterar man det här under resan? Hur, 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 sover man dåligt? Nej, men jag, jag, de som känner mig vet att jag kollapsade och fick mm. åka in akut på sjukhuset i, i Modo. Bakvägen, så ingen skulle veta att det var Modo-tränaren som gjorde det. Eh, då hade jag en puls på 31-32 när jag kom in eh, på kvällen. Dagen efter stod jag i sig hemma. Eh, så att, du gamblar med din hälsa nej, nästan? Men man är klart att man tyngs, och man vill, och man försöker, och man har möten. Och man, man gör inspirationsvideo. man tränar mer, man tränar mindre. Man, jag tog ut hela laget och bjöd dem på middag en kväll, bärs. Mm. Vi, vi vann dagen efter mot Björklöv med 7 eller något sånt där galet. Va? Men det är liksom konstig andning. Man, man tömmer sig totalt. Mm. Eh, och Det är därför jag säger att... Vi behöver satsa mer pengar på coacherna, utbilda dem mer, låta dem ställa krav på att de ska utbilda sig mer också. Om psykologi och hur funkar ungdomar idag? Hur funkar, alltså. det, det är ett sjukt utsatt jobb. En annan är lite mer skadad än vanligt nu när det går så dåligt för ja. Färjestad. Funderar ju över situationer som är. Vad man, nu är inte du, det är inte du anställd på Färjestad, men vad finns det att göra när man sitter i en sån här situation som man gör idag? Som nu? Ja. Oj! Mycket. Ja, nej, men in, ja mycket, men kanske, inte, men kanske inte heller... Man kanske inte heller behöver göra allt. Man behöver kanske inte tror att man behöver göra allt, liksom byta ut allt och så där. Jag vet där. HV förlorade mycket hemma för många år ja, ja. sedan. Och de spelade bättre på från när Curre Lundmark. De tog bussen ja. ett varv, så det kändes som en bortamatch bara för att bryta... Ja. Alltså jag, jag tror så här att när man, man måste se sig själv i spegeln. Det är nummer ett. Spelarna måste kolla sig själv i spegeln. Nu har man liksom prövat det, tagit bort Jakobsson, då är det, man har gjort det. Man tog dit först stjärnmålvakt, det funkar inte av någon anledning. Så att nu är det knackigt på målvaktssidan också. Man har liksom skapat röra vad man än har försökt. Jag tror att någonstans, så, så har de säkert gjort, jag har ju ingen insyn vad de gör, men, men någonstans, det jag gjorde om jag var då försökte man se sig själv i spegeln. Att äh, nu får det vara bra. Vem är jag? Vem vill jag vara som spelare? Vad vill jag komma ihåg? För? Vad är min legacy? Alltså, och så får man faktiskt göra det. Och så får man, oavsett om man tycker att den är dum eller den är dum eller den är inte. Och så får man bli så jäkla tight i gruppen. Jag vet ju, du, du, du var med här när du kom hit. Så du tillhör mm. den där gyllene 72-73, mm. tidiga 70 generationen som har gått på ångra på i många, många år mm. här. Och, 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 och det är klart att de, här, de flesta här killarna, och du har ju också, bott där, vill ju bo kvar i stan. och Då de mm. blir, blir det en annan grej. Det är det som är tufft. Det, ja. Ja, jo, men det, det, blir, det, det blir en annan styrka, kanske. Ja. Men, men det är också tufft att vara en sån spelare när det går dåligt. För du, du, du kanske ja, men ska åka upp på Ica nu och, och känner att det står Kristi där, den där, den där och där. Ska jag prata hockey igen, så skäms man lite för sin prestation. Det här kände jag med moderkillarna när vi åkte ut, Per-Roger Oskar Hedman, de som har sitt liv där uppe, det var ju mm. de man levde mest med. Eh, men också kan det bli att man bryr sig lite mindre. Om du kan ta din väska direkt efter sista matchen i april och dra härifrån, så behöver mm. du aldrig åka hit mer. Mm. Det är ofta det man säger om nordamerikanska spelare, men de bryr sig inte. Men jag tror att alla bryr sig. Alla är proffs. Eh, men, och, du måste komma samman, och då är ledarskapet så sjukt viktigt. Och sen, det, det, det brukar ni också se genom åren att ska jag vända på det här så är det oftast de absolut bästa spelarna som måste vända på det. är absolut så. Ja. Eh, och, och jag tycker att färgst, om vi tar Färjestad så har ju de... De har ju spelarna. Det är ingen snack om den saken. Kanske måste förenkla sitt sätt att spela lite grann. Men de, de har ju alla kvaliteter i världen för att, för att vända på det. Du vet, vinner de sex 6-rad, det är 18 poäng. Ja, då är man 4 i plötsligt. Mm. Kan, kan de göra det? Absolut. Mm. Men nu är det, lite, nu har det blivit lite, från att vara en förluststreak, nu är det varannan ungefär. Och det kommer man ju inte kapp på. Mm. Du man spelat med världsstjärnor, Jager till exempel. När mm. det tar emot ett tag, vad, vad händer då? Pff, då kan du inte säga hej till han ens. Uh, uh, <laughs> nej, men det, det blir ju... Jag kommer att spela med Lemmy -Jö. Han bytte skridskor i pausen och kastade dem i väggen och uh, satt på sig ny utrustning. Gick ut och körde, liksom. De... och för mig är han nummer två ja, i Ja, Exakt. Och det var När jag kom dit i början då var han väldigt frustrerad. Kommer jag ihåg. kommer Ja, prövar allt liksom. De eh, kör extra fys, sticker ut och joggar i snön, hoppar i vattnet och simmar liksom så här. Eh, Vi skruvar på allt. Ja men det, det är det man gör. Det jag kommer själv när man lirar, man liksom. Mm, vad fan kan jag göra nu liksom, Men det är ju bara... lite grann lika med ett lag, kan det bli för mycket med det där skruvandet också eller? Ja, och det, det var det som var min poäng lite grann. Färjestad kanske inte ska skruva så mycket. Och man pratade om nu igen, nu är vi här så att det är de vi pratar. Mm. Man kanske ska förenkla saker och ting, förstå att det är sjukt bra kompetens på alla, alla händer, vilket det är. Mm. Och så tar man fram det i varje individ. Vad är du bra på? Jag är bra på det. Och här tror jag problemet lite är. Alla hemvändare. Alla vill spela powerplay, mm. eller hur? Mm. Alla kan inte göra det. Fan också. Det var inget kul det här. Jag kommer jämföra. att lira på. Det kan finnas något sånt i gruppen. Jag vet inte, men logiskt sett är det ju så. Men då gäller det att få den och köpa den rollen ändå. Vi ska stå på torget i april, va? Måla upp den bilden. Jag tror säkert att de gör det här också, men det, det är inte så lätt. Mm, kan jag kan få prata lite om en kille som vi kan försöka få med här framöver. Här. Eller ska inte ja, Joel Nyström. Mm. En, en kille härifrån som spela yes. JVM. Vad säger du där? Otroligt bra. Eh, Han är född här i stan, liksom. Ja, kul att se. Han är ja. ju född 02, va? Eh, rörlig, törs, eh, smart. Eh, Riktigt kul att se honom. Jag tycker han, har, han är ju verkligen ett utropstecken eh, och verkligen förtjänar sin plats. Att, eh. I det här som har varit nu? Ja, ja men han törs ju. och var lika går, åker hemmaplan, lite knackigt och det har det gått, men han törs ändå hålla i pucken och pausa på blå, och rör sig han, Jag gillar land. Det, det är svårt att inte gilla han. Mm. Ja. Så junior-VM, vad tänker du där, Sverige? Oj! Nej, men det är som du säger, man är ju inte favorit. Eh. Uh, jag, jag tycker väl också att um, uh, Monten har väl haft lite svårt att, att få in den vinnar kulturen i grabbarna. Är du inte favorit då kanske du måste tävla absolut hårdast av alla. Och det, där kommer utmaningen vara lite grann. att tro att man måste förstå när man möter Kanada, och USA att, och Finland också. Mm. Att vi är inte lika bra som dem. Då måste man hitta något annat. Och det här var ju Sveriges styrka förut. A-landslag, underdog. Man kunde tråka på lite där och få något mål och sådär. Det är också en del med hockeyn att, göra, att, kunna, att, att kunna ändra på sitt uh, tänk lite grann. Mm. Jag, jag hoppas är... de tar medalj. Tar mm. de medalj gör de det riktigt bra. Tar de mer än ett brons, då tycker jag att det är råsuccé. Skulle de ta guld, då är det lite av en bragd. Mm. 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 SHL som avslutning också, vad tänker du inför fortsättningen? I år då? Jag, jag tänker kanske, det ja, alla lag. Det är ju... Favoriter? Frölunda <laughs> känns starka. Ja, men de... Alltså, Lash kommer hem igen och... och... De är ju gamla Frölunda igen. Mm. Eh, Rögle kommer vara där. Eh, det här är ju såna här enkla gissningar. Eh, eh, det, för... det verkar som att det var en och de hoppar in i gruppen så blir det bättre direkt. I Rögle? Mm. På ja, något sätt. Ja. Men de har ju det momentumet nu. De har det här draget i grejerna. De har den här... Hela Engelholm andas ju bara framgång och sådär va. De har heller inte traditionen som Färjestad har. Det måste man komma på. det gör det lättare för dem. Här, är, här ska man bara vinna. Det spelar ingen roll vilket lag som släcks ut på här ska man bara vinna. Eh, och, och, och med det sagt så tror jag att ett sådant lag som både Växjö och Färjestad kan överallt, får de lite flyt, och åker upp lite grann, eh, kanske krydda med någon spelare. Vi har Skellefteå som var här igår, de ska vi absolut inte räkna bort. De är bra. Eh, Glömmer jag något lag nu? Örebro är ju, Örebro har ju allting. Men jag vet inte om de riktigt tror på det själva ibland. De kan se ut som Harlem Globetrotters på tisdag och som ja, något helt annat på torsdagen. Va? Så att, det är ganska öppet måste jag säga. Jag tycker det är ganska öppet. Mm. Men när man gått in, jag ska avsluta det, ni går in i säsongen och som i Färjestads fall här och och nu då har han sagt att man ska vara på torget i fyra år och bäst i Sverige, ledande i Europa. Mm. Uh, och även nu då att det har varit att, att vi, vi går för vinst, vi har värvat mycket. Tror att det där när man pratar så att det är i och det där eller vad? Att man får ju motstånd sedan utav supportrar och... Ja, men jag tror att det laget de har i år, så skulle de säga någonting annat, då, då, då skulle Ui. man ta folk för att de är dumma huvud och det är ju inte folk. Folk är ju smarta och kan lista ut själva. Så att i år är det superlogiskt. Mm. Bästa spelare att spela, med, det tycker jag är kul att höra. Lemieux. Någon mer som du. Järmerjäger, Pavel Bure, Mark Messier. Ja, det är några stycken. Peter Forsberg. Ja. Mark Messier hade ju varit underbart att i som läget. Ja, jag hade han som lagkapten och du, då jäklar. Det är, ingen, det är ingen som inte gör det. Nej. Alltså hela, hans, hela hans aura runt sig och, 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 och hans varma hjärta också. Fantastiskt. Mm. Hur kommer det se ut framöver för dig nu Andreas? Är det du tuggar på med det här? Ja, nu åker jag till Munkfors direkt här nu och kollar på mm. lite 16-åringar ikväll och så. sen rullar det på. Det är hockey för det mesta. 100 matcher till ska vi se innan den här säsongen är över. Mm. Mm. Andreas Johansson, stort tack för att du tog det tid här. Ja tack, trevligt som alltid. Mm. Och till er andra här, ni följer väl Glimt TV på Zappa Telia, Tele2 och även på sociala medier. Facebook, Instagram, Twitter och ni har oss på glimt.tv. Eh, ha en bra dag nu. Glimt Sports presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter och Elektra Lindblad.